i you I onsdag den 18 september. Varmt välkomna till EFN Direkt. Stockholmsbörsen är ner 0,7 SKF går mot strömmen och fortsätter upp 1 efter beskedet igår om att bolaget knoppar av och börsnoterar sin fordonsverksamhet. BRF backar 7 efter att EQT sålt aktier i bolaget för en ungefär lika stor rabatt. Hexatronic rasar 11 efter besked om att bolagets vd lämnar. Men Huvudpunkten idag är såklart räntebeskedet från Fed ikväll. Och det här ska vi prata om med Robert Bergqvist på SCB som är med oss här i studion. Välkommen, Robert. Tack så hemskt mycket. Ja Förväntningarna har ju förändrats ganska så snabbt här i dagarna. Vad, vad blir det för besked? Alltså Det står ju verkligen om väger. Men jag skulle säga att det är mest troliga är att man går med en kvarts procentenhet och sänker då från 5,5 ner till 5,25 Men mm. jag ser liksom att marknaden är, är verkligen på tårna och vill ju gärna ha en halv procentenhet. Men, men det som jag tror det är viktiga att vi, vad vi ska hoppas på att få idag det är att, att man då från amerikanska centralbankens sida, sida då, säger att okay, nu har vi tagit första steget men det blir ett pärlband av ytterligare räntesänkningar. Kan vi få det så tror jag marknaden kan bli ganska nöjd. Mm. På X så skriver ju du i morse att den amerikanska styrräntan i USA är 2,5 procentenheter för hög och behöver komma ner skyndsamt. Kan du utveckla det? Ja, men precis. Man, vi ser ju nu att färdriktningen för USAs ekonomi det är ju en inbromsning. Det som är det stora frågetecknet är ju hastigheten, hur snabbt den här inbromsningen då går. Och jag tycker att Om man bedömer att inflationen är hyfsat under kontroll det vill säga ligger nära då målet då 2 ja, då ska du också ha en ganska normal styrränta. Och då, då tycker jag att dagens styrränta, då, som ligger då på 5,5 över delen av intervallet, då, den ligger alldeles för högt. Sen är bara frågan hur snabbt ska du då sänka. Och jag, mitt budskap, om jag nu skulle ge ett råd till amerikanska centralbanker så är det att sänk räntan skyndsamt, men med förnuft. Hitta inte på massa tokighet utan liksom leverera nu en tydlighet att nu ska räntan ner. Mm. Nu, nu tror ju du då på en 25-punkters eh, sänkning men marknaden prisar ju ändå in en 50-punkters sänkning. Vad är det som talar för det? Ja, men det är ju just att, att marknaden har ju förberett egentligen för amerikanska centralbanken att bara kunna leverera det som är förväntat. Då. Men det som jag tror är risken som man måste tänka på på amerikanska centralbanken då det är att om du levererar då en halv procentenhet idag så kan du vara ganska säker på att förväntningarna kommer ju ligga på 0,5 procentenheter också vid nästa tillfälle, alltså den sjunde november. Så att det finns alltid en risk att när du liksom ger någonting så kommer marknaden bara dra ut ett, ett rakt streck och säga att det här kommer bara fortsätta med då. och Det tror jag inte man riktigt vill ha. Mm. Och Vad kommer vi se för marknadsreaktion på beskedet? Alltså om, om jag nu får rätt, då eh, även om det står och väger, då, så tror jag att det här kan ju bli en, en besvikelse. Men det tror jag är någonting som faktiskt amerikanska centralbanken kan tycka är ganska okej. Okay. Jag tror att man är lite stressad över att ja men börserna har ju gått ganska bra. Och Man kan diskutera det här med värdering och sånt där. men, men att om du skulle sänka med 0,5 procentenheter, som jag inte tror skulle man göra det, så men finns ju risken då att börserna bara fortsätter att går eh, utan egentligen tänka på hur det ser ut i USAs ekonomi. Så, så det, kan, det kan ju också vara ett strategiskt steg för centralbanken att ändå ta det här mindre steget då och liksom ger lite osäkerhet. Då. Hur kommer dollarn påverkas i det här? Ja, jag tror att med sänkt ränta då kommer ju aptiten på att hålla då amerikanska tillgångar gå ner. Och Då borde det här också försvaga amerikanska dollarn. Och det har vi ju sett när vi får, har sett svaga amerikanska data eller det har surrats om att nu ska amerikanska centralbanken sänka räntan. Då har också då dollarn tappat i värde. Så att Jag hoppas ju, eh, att det vi får besked om ikväll det är både att vi får det här pärlbandet av räntesänkningar men också att vi börjar och se att vi får en svagare dollar framöver. För världen mår mycket bättre av både lägre amerikanska räntor och en svagare amerikansk dollar. Hur då, förutom en svagare, eller starkare svensk krona? Kan jag tänka ja, nej men absolut. Och det, det är ju som så att När du får ner räntorna generellt... Så att, alltså jag brukar beskriva USA är ju liksom som solen eh, och amerikanska centralbanken är ju som solen i det här planetsystemet av centralbanker. Så det är klart att När, när USA kan nu sänka räntan kan andra centralbanker följa efter. Så att Alla lånekostnader runt om i världen kommer ju att gå ner. Så har du tagit lån i amerikanska dollar så kommer du få se då lägre ränta. Men sen är det ju också att många länder har ju fortfarande problem med inflationen. Och Får du då en starkare valuta, som vi hoppas på också få i Sverige, då, att kronan då stärks då minskar då den importerade inflationen. och Då pressas då inflationen ner och då öppnar det upp för att Riksbanken kanske kan gå snabbare fram med sina räntesänkningar. Ja, och vi, vi ska fortsätta på riksbanksspåret för där får vi också räntebesked eh, snart. Men jag tänkte innan det, det blir pressträff också efter beskedet i vanlig ordning halv nio. Vad kommer du ha koll på där? Men, eh, nu brukar faktiskt då, fed då Powell vara väldigt duktig i att kommunicera. Eh, så att eh, jag tror att det, det, det här är liksom en tvåstegsraket. Då. Klockan åtta då ikväll så får vi först det här pressmeddelandet och även prognosen hur man tänker kring räntan framöver. Skulle det vara som så att marknadsreaktionerna blir för starka då har alltså en halvtimme senare då Powell då en möjlighet att kunna gå in och korrigera och försöka förändra då den här eh, förväntningsbilden. Men Jag tror att det budskapet som han vill leverera det är att nu har vi kommit till en punkt nu är nästan så att det är lite historiskt. Att nu ska vi sjösätta den här sänkningscykeln. Vi börjar idag och att det kommer komma ytterligare räntesänkningar. Det är det som jag, vill hoppas, på, eller det det som jag hoppas på att man ska leverera ikväll. Mm. Och Riksbanksförskedet om en vecka, ganska exakt. Eller exakt. Och du sitter ju faktiskt med i DIs skuggdirektion ja, som då röstar om hur man bör gå vidare med penningpolitiken. Brukar ni vara eniga med Riksbanken? Ja, det kan vara väldigt olika åsikter. och det, Jag är inte förvånad över det egentligen. För att, alltså, så, så, det vi har gått igenom i världen, alltså jag tänker med både det geopolitiska nu jag tänker med eh, dramatiska räntehöjningar som vi har sett i världen, Vi har haft pandemier och alltihopa, energikriser. Det här gör ju att man, man, man försöker tolka och försöka förstå okay, vad är det bästa. Hur ska man tänka kring räntan för att det ska bli så bra utveckling som möjligt? Att inflationen kommer ner och att vi får en bra ekonomisk tillväxt. Och det där, Lite beroende på vad man lägger fokus på mm. både liksom exakt när i tiden och när man för, förväntar sig då effekten så kan man landa i lite olika åsikter. Ja, och Vad är din åsikt? Ja, men jag, tycker, eh, nu har, jag tror att Riksbanken då sänker förstås räntan då, eh, nästa vecka med 0,25 procentenheter. Det blir alltså Riksbankens tredje räntesänkning. Jag tror ju också att man kommer flagga för ytterligare räntesänkningar. Så att jag skulle nästan vilja säga att Riksbanken då, Erik Erik Riksbankschefen sitter där med, nu med ledartröjan vad gäller att sänka räntan. Så att jag tycker Vi ska inte vara för kritiska mot, mot Riksbanken. Då. Men sen är det som så att en del vill ju också ha en dubbelsänkning också från Riksbanken, i en halv procentenhet. Men då kan jag ju tycka att, att vi har ju ingen tvärnit i, i, i svensk ekonomi. Eh, jag ser ingen finansiell stress som kanske också skulle motivera att gå fram ett större steg. Och Sen är det så att inflationen i Sverige den ligger på, enligt Riksbankens mål, mål då, eh, på 1,2 Klart under målet 2%. Det här skulle ju tala för att man skulle gå fram med väldigt aggressiva räntesänkningar. Men det beror ju mycket på att energipriserna har fallit. har mm. du bort energipriserna, då ligger inflationen på 2,2 Och Det här tror jag är en risk för Riksbanken. Skulle man gå fram med en halv procentenhet nästa vecka och sänka och så vet du då att energipriserna kan ju studsa tillbaka beroende på utvecklingen i Mellanöstern. Då sitter man där och har kanske sänkt räntan och så går inflationen upp hur ska man då hantera den situationen? så att jag tycker Det vore smart för Riksbanken i så fall, eller egentligen i det här läget då, att gå fram med också bara en kvarts procentenhet. Mm. Och eh, Är det så man resonerar inom direktionen just nu, tror du? också? Ja, det hoppas jag. Vi får ju se hur, hur man tänker. Då. Men, men, men det, som, det gäller ju även här. Då. Vi har alltså en, en styrränta idag i Sverige på 3,5 procent. Mm. Jag tycker att en normal styrränta i Sverige ligger kanske lite drygt 2 procent. Så att det finns ett jätteutrymme för Riksbanken att sänka och man kommer att göra det. Men även där, Riksbanken bör sänka räntan skyndsamt men med förnuft. Och Jag tycker inte att det är förnuftigt att sänka räntan med en halv procentenhet. Mm. Ja, vi, vi ska börja runda av. Men eh, nästa vecka, då, vad kommer du hålla koll på efter beskedet? Ja, Kommunikationen efter beskedet? Ja, men det är ju då, alltså man sänker ju räntan då till 3,25 och sen är ju förstås, vad säger man här framöver. Och nu har ju Riksbanken då kortat in tidsperspektivet. här så att man Egentligen så försöker man ju då guida och ge en signal om vad vi ska tro de närmaste nio månaderna. Och där tror jag att det kommer vara väldigt tydligt och det hoppas jag att jag får se då i deras kommunikation att räntan är också i Sverige tydligt på väg ner. Alltså det vi ser idag i Sverige, det vi ser i USA det vi ser generellt bland centralbanker det är någon typ av penningpolitisk islossning. Nu har vi liksom räntesänkningarna framför oss och vi kommer få se tydliga räntesänkningar slutet av det här året och delvis också under nästa år. Mm. Det får avsluta den här sändningen. Stort tack för att du kom hit. Tack. Och vi är tillbaka igen med Fed-beskedet ikväll klockan åtta och även imorgon bitti klockan åtta när Nordnets Frida Bratt kommer hit för att prata både om beskedet och höstbudgeten som lämnas till riksdagen vid samma tid. Hej då!